Vi tycker det är jättekul med unga entreprenörer som är drivande. Det är framtidens företagare och vi tycker det är jättekul att vara med och bidra till det. Jag idag är med i en jurygrupp, Årets Monter. Tillsammans med mina kollegor har vi gått runt här nere på mässan och intervjuat elever och tittat på montrarna och utifrån olika kriterier tagit fram etta, tvåa och tredje plats i årets bästa monter. Står jag på UF-mässan med Viktor Käck från Underhållning UF. Ja. Och vad handlar ditt UF om? Ja, vi agerar då agenter åt duktiga musikungdomar främst från Sundsgymnasiet. Så vi ser till så att de får spelningar ute på företag och får visa upp sin talang helt enkelt. Vad är det roligaste med ett UF-företag? Ja, det är ju verkligen att få känna på hur det är att vara, driva företag, vara en entreprenör, liksom lösa problem som uppstår och framförallt i slutändan se att liksom, företaget bär frukt. Vad har du lärt dig mest av att ha ett företag det här UF-året? Ja, men det är väl att man måste lösa problem som uppstår rätt drastiskt. Att även ifall du har en jättebra plan så kommer det komma gupp på vägen och lära sig och gå över dem och liksom klara uppgiften ändå. Då står jag på UF-mässan med Ida Hansson. Okej, vad handlar ditt UF-företag om? Vi heter då Un Gusto d'Italia UF som står för En smak av Italien. Och det säljer då exklusiv ekologisk olivolja från Italien. Hur kom det sig att du just kom på att göra den här slags idén för företag? Min pappa är entreprenör och jobbar mycket i Italien och hade chans att besöka den här gården. Så att vi kontaktade dem och de var villiga att göra ett samarbete. Vad är det roligaste med ett UF-företag? Det roligaste är att tjäna pengar tror jag, det är nog det roligaste. Eller lärorikt är det såklart också, men pengarna lockar mest.